förlåt. När skottet kommer för nöd, returen tar han själv och så blir han nermejad på isen och vi har en utvisning. Det där är riktigt surt. Som är stark i duellen, går på korrekturen och så crosscheckas han från båda håll. Och här är Leksands läge till Askurinan som var riktigt bra för Erik Himmelfarb. Leksands spelare kommer i 2 minuter crosschecking.